Ja, jag är väldigt introvert när jag kommer. Oh, jag är alldeles knäpptyst. Jag måste koncentrera mig så här. Och så åker högerbenet ut också. Ja. Jag kan nästan få lite underbett så jag koncentrerar mig bra. Oh, nu är jag nära, Gabriel. Då kan du skjuva ut skärbrädan där så jag kan luta benet. Nej, det finns inga sådana skärbrädor i minimalistiska hus. Jag får ha benet rakt ut i vädret då istället. Oh. Ja. Nej. Och sen kan jag ju börja gråta när jag kommer också. Fan, det är ju så jävla mycket stress som släpper då. Åh, Gabriel! Och så sitter jag ju där på köksön och ska vi verkligen ha den här mässingsblandaren i köket? Och vad ska vi göra med mördarsniglarna? Ska vi klippa isär dem eller ska vi lägga dem i en bulk med salt och låta dem själv dö? Vad är humanast? Nej. Nej, inte det är vackert, men det är verkligt.